Det är smarta barn som ser det här programmet. De andra byter kanal. Det är Kyrkobba här. Idag är det 9 juli. Som ni vet, som händer redan i Västerås, så är det Big Bro Meet. God morgon, gott folk. När jag kommer till Palmvägs till resecentrum, så är jag säkert gott om tid. Så jag ska kolla mycket klockan. 06:26, så det är väl lugnt. Så att... ja. Typiskt mitt touch att sluta fungera på min telefon. Alltid sen något viktigt som man behöver telefonen allra mest. Jag skriver till en polare på Skype att ska jag ta den här tåget 07:09 så framöver 10:20. Så, ha det. Tack så mycket. Jo. Tjus.